Så när jag ska börja, det blir så fel på svenska alltid. Så när vi börjar bygga en ny station av något slag överhuvudtaget så får vi alltid en förfrågan, är det på svenska antar jag? Från någon att vi behöver det här eller det här och det måste ha det här och det här som mål. Med de här exempelvis så var det, vi vill ha det absolut minsta som går att spela i. Liksom, som fortfarande är tillräckligt stort för att spelaren inte typ slår in i väggar och allt sånt där. Och då börjar vi med att skapa ett dokument där vi skriver ner vad är målet, vad är poängen, hur ska det fungera, vad är viktigt med den här platsen. Liksom. Efter att vi har gjort en sån grej så börjar man med editorn. Och till att börja med använder vi alltid det här, ett speciellt tileset som vi har fått av vårt art-team. Så vi använder för att bygga, för det följer alla våra metrics. Så att vi ser till att men det är tillräckligt högt för att spelaren får plats. Det är tillräckligt stora dörröppningar så att spelaren kommer igenom. Allt sånt här. Men som ni ser, det är ju inte världens roligaste plats. Liksom, för den är ju så väldigt grå. Just nu är det också väldigt tomt, men mest är det att den är väldigt grå. Så nästa steg är att det går över till art-teamet som börjar göra den här betydligt roligare på en gång. Den är fortfarande extremt tom, men nu finns det åtminstone liksom så. Väggarna är lite allting. Och sen börjar det komma liksom detaljer som så pipes, rör och sen props, ljus och liksom resten. Så nu ser ni partiklar och allting här också. Här har ni det absolut minsta man kommer kunna hitta just nu i Star Citizen är att man besöker just en sån här. Den har allting man behöver för att överleva. Okay. Det är så du har säng, du har badrum, du har din arbetsyta och i den så liksom på våra månader i 3.0 så finns den här och allt den har det här rummet och sen en airlock. Vad är det här för rum som vi visar? Ett habitation, så boende liksom. Så, ja. Och just den här som jag visar den här demon är en kan inte det på svenska mining. Ja. En gruvstation. Och det är just det jag använder i den här demon. Det är lite större än den absolut minsta bara för vi har byggt in lite mer. Så här är ni så gruvkontrollen. Lite så förrådsutrymme för du vet så allt man behöver, typ verktyg. Om vi backar bandet till, du sa gruvkontrollen. Det betyder alltså att ifrån det här rummet kan man styra någon sorts mining operation då? Precis. I framtiden så kommer det vara så. Alltså så, just nu är det byggt så att det fungerar på det sättet, men spelare kan fortfarande inte göra det. Utan det är något som kommer i framtiden som vi jobbar på, att vi ska få igång det här. Så då är det alltså confirmed med gruvstationer som man jobbar inifrån en byggnad? Jag vet inte vad han sa, men för han är... Inifrån och utifrån. Inifrån och utifrån. Det beror på helt på vilken utrustning du använder. Okej. Ja, då kan vi fortsätta. Nästa steg här är, om du kollar nu. Den är fortfarande platt, så jag kan säga att det är nästa grej här. Så ni ser det så, det är lite så kommunikation, luftsystem, solpaneler, sådana saker. Så nästa steg är att du ser att det börjar fyllas upp saker där ute. Här har du exempelvis gruvarbetarrobot. Alltså jag har inget bättre ord. Gruvarbetarrobot. Och då är det då du skulle kunna... Kan du zooma in på gruvarbetarroboten där? Perfekt. Jag antar frågor för jag är lite förvirrad jag på svenska. En stor del av de här utposterna är att det kommer mycket interaktion med planeter. Du ska kunna odla saker, du kan ta upp mineraler, du kan ta ut vatten från luften som moisture farming, allt sånt kan du göra med det här. Så de kommer ha väldigt mycket olika saker. Det kommer ha rum som är gruvarbetarrum, lagringsrum, hydroponics, sovrum. Så det är upp till personen som äger utposten att bestämma vad han vill. Kom ihåg den, ni hörde den just nu. Det hörde ni först från Sweet Trust på YouTube. Ja, vi kan fortsätta om du vill visa mer grejer. Börja med frågor nu, för det här är liksom stegen vi går igenom. Så nu är det om ni har frågor så är det bara att ställa.
Jag hörde någonting förut om att de här stugorna, eller outpost, måste ha ström. Ja. Är det någonting som man kan se här på? Är det någonting som kommer sen? Det är någonting vi jobbar på. Jag kan inte säga så mycket mer. Liksom. Kan ni säga något mer om strömförbrukning? Hela systemet, vi kommer bara ha ström, vi kommer ha atmosfär, vi kommer ha lufttryck, det kommer finnas värme, kyla, allt sånt. Så när ni bygger en utpost så måste ni ha tillgång till alla de här. Så är det en utpost på en planet som inte har atmosfär så måste ni se till att den har syre och allting som krävs för att få en atmosfär. För det är faktiskt något vi har, så vi kan visa just atmosfär inom. När det gäller strömsystemet så det kommer vara realistiskt. En solpanel kommer generera en viss mängd ström som kommer konsumeras av konsumenter i form av lampor, kontroller och allt sånt. Så allting är ihopkopplat till ett system som kan förstöras, kan saboteras. Så det är helt upp till er att se till att utposten har allting det behöver. Det låter bra. Vi har lite andra frågor som inte har att göra med det du visar nu, men lite framtidsplaner för mining och planeter eller utposter och grejer. Vi som organisation, jag ska ställa den här ölen bara. Vi som organisation vill ju kunna bygga våra egna baser. Vi har köpt Pioneer nu. Hörrni, vi har köpt Pioneer. Vi vill ju kunna bygga en hangar och ta oss från rymden ner dit, ställa vårt skepp där, kunna logga av, vakna upp på samma ställe. Är det möjligt? Så hela idén bakom våra utposter är att de har varit designade från början att vara spelardrivna. Det kommer byggas av spelare. Vi kommer ha utrymmen där ni kan lagra fordon och ni kan spåna in fordon igen när ni vaknar i samma utpost. Ni kommer ha garage där ni kan lagra er Ursa Rover om ni vill. Och så, allt sånt är med i planerna. Så. Kommer det här inkludera, för om vi gräver i en gruva och vi hittar, nu slår vi till, vi hittar massa guld. Kan vi förvara det här guldet i lådor på basen för att sedan komma med ett av våra logistikskepp för att hämta och sälja? Det är därför vi har utrymmen som en liten lagerlokal här. Det här är lagerlokalen där ni kan lagra allting. Vi tittar också på externa storage houses där ni kan lagra större saker. Om ni har en landing pad till exempel så kan ni bygga en bredvid landing pad. En stor byggnad i princip då som... Okay. Det finns lagringsmöjligheter för allting. Så. Det kommer inte vara abstrakt. Om ni tar upp ett material från marken så måste ni förvara det någonstans. Ni måste ta med det till källan där ni ska sälja det sen. Det är inte bara gratis pengar om man säger så. Man kan ha det liggande tills man känner att nu är det dags att sälja. Ja, om ni väntar till marknaden är rätt så visst. Okej. Gud, nu står jag still i huvudet här. Level designers på Funny 42 i Tyskland. Ja, det var allt. Så... kommer vi kunna bygga uppåt och neråt? Jag menar under mark och över mark. För vi känner att vi vill ha en bar, vi vill ha ett living area, vi vill ha en hangar där vi kan åka ner och vi vill hämta våra skepp. Kanske under mark vore det coolast om man kunde få skeppen sänkas ner för att sen någonstans där uppe trycka så att de kommer upp. Och det är ju en sak som skulle kanske underlätta för er. Om man inte kan gå ner i den hangaren under marken så kan ju man faktiskt säga att skeppen finns förvarade runt om den här landningsplattan och åker ut och sen upp. Det är så det funkar i Levski som vi håller på att bygga. Att hangarna är under marken och skeppen lagras i ett osynligt utrymme. För det är ganska orealistiskt att ha ett fysiskt utrymme där alla skepp lagras. För man vet aldrig hur många skepp som kan komma dit. Så vi måste ha ett abstrakt utrymme där skepp lagras. När det gäller surface outpost, vi får se. Vi tittar garanterat på att bygga upp med en eller två våningar uppåt. Neråt, det får vi se. Det beror lite på hur planetteknologin utvecklas och hur det går till att skära hål utanför planeter och bygga neråt. Så det får vi se, men garanterat uppåt. Men om vi går från mark upp till rymd då?
Hur stora rymdstationer kommer vi kunna bygga? Och inkludera det stora rum och hangarer där också? Eller inkludera det en liten mining utpost vid en asteroid eller något liknande? Så, rymdstationer, det är fortfarande lite längre in i framtiden. Idén är självklart att vi vill så stor del av vårt universum som möjligt ska vara spelardrivet. Så självklart vill vi ha det också. Vi vill ha spelarbyggda rymdstationer också. När och om det kommer hända, det får vi helt enkelt se. Det beror på hur tekniken utvecklas, hur mycket tid vi har och så. Det är framtiden, så vi får helt enkelt se. Jag känner att jag missar en grej. Jag måste backa bandet tillbaks ner till marken. Okay. När man loggar av, de här outpost-baserna, de är ju persistent antar jag. Det betyder att de kommer stå oskyddade om vi loggar ut allihopa. Så min fråga är då naturligtvis, kommer vi kunna bygga turrets som vi kan ställa in på och jaga bort alla som kommer i närheten på något sätt? I framtiden så kommer ni behöva bygga något sorts skydd för dem, ja. Om ni ska logga ut och ni ska lämna dem in så här, då behöver ni bygga på något sorts skyddssystem. Om det är turrets eller någonting annat ni bygger in, det är upp till er. Men typ mex. Typ någonting. Eller robotar, AI. Kanske turrets. Så att kanske turrets, kanske mex. Robotar vet vi inte, men vi hoppas på någonting. Något mer ni kan säga om det? Nej, lite i taget. En lång resa, men det kommer bli riktigt bra i slutändan. Och så en sista fråga. Den coolaste svenska organisationen, vilken är det? Det måste vara Sweet Trust alltså. Den coolaste organisationen är Sweet Trust Enterprise. Sweet Trust loggar av. Tack.